de som bokar, vad är det för typ av människor du har träffat? Ja, men jag har träffat 100% har varit supertrevliga. Det har varit allt ifrån 20-årig kille som skulle överraska sin kompis med en födelsedagstur. Mm. Till pappa i 50-årsåldern med deras två barn. Ett par i 50-årsåldern som ska ta ut deras, hennes mamma på en veckas tur. Förra veckan, det var helt fantastiskt. Då fick jag en förfrågan från en kille som hette Edvard. Hans flickvän bodde i Azerbaijan. Mm. Hon skulle komma och hälsa på honom. Jag fick känslan av att han ville att hon skulle gilla Stockholm och flytta hit. Så han skrev att jag vill jättegärna visa min flickvän hur underbart Stockholm är. Ja, självklart ska du göra det. Så hyrde han båten och så kommer de. Och så sa jag så här: oh, how nice, you're gonna rent a boat. För hon pratade inte svenska. Hon bara, oh, are we going out on a boat? För hon visste att det var en överraskning. Och Azerbaijan har inte ens någon kustlinje. Så jag vet inte ens om hon hade varit ute på sjön förut. Alltså, den lyckan att få ta ut henne på vatten. Alltså, alla vi har träffat har varit supertrevliga. De har lämnat båten i jättefint skick. Det har aldrig varit några problem överhuvudtaget.